Jansen är det som förlorar fekningen istället till Brunnström då. Duchesne nu blir aggressivt och den första utvisningen är en crosschecking misstänker vi. Som kommer att rendera i 2 minuters straff. Olofsson. Ja, visst är det det. Det är Johan Olofsson. Den unge debutanten i kväll som åker ut och får 2 minuter. Det måste vara hans första match, va? Han är 94 den här pojken. Han är en av 8 spelare i Färjestad födda i kvällens lagutställning. Födda mellan 92 och 95, Ankan. Vi ska ta mer snack om det, men nu är det powerplay för Frölund. Får inte det. Lynch. Axelsson har ju flera tempon i sina spel. Han kan dra ner tempot som låter han pucken gå fort istället. Återigen räddning av Hudacek. Det här är det här försvarsspelet som Leto Borken pratar om, att man då bjuder in motståndarna om och om igen. Doug Lynch får problem i egen zon. Det är Johan Olofsson som stressar och Nygren tar det skott med vallningsintentioner. Lite grann efter Dick Axelsson som blir sur. Vi ska följa om de kommer hitta på någonting styggt i matchen. Lynch. Nu kommer Olofsson. Olofsson! Han är debutant och helt respektlös, men här kommer han väl bli utvisad. Han blir utvisad. Rönnmark tar 2 minuter. Ja, det är rätt många skär som han driver på. Sen tar väl honom för charging då i sånt fall. Han är nästan för ivrig nu, Olofsson. En kille som är drygt 1,70 lång, men med... Men det var... Det var delay in the game? Vad var det som var delay in the game? Ja. Det är inte Olofsson som åkte här. Nej, han trodde det själv. Han åkte ut och satte sig. Och han blev så förbannad över utvisning så han ville ha igång ett slagsmål. Men det är Oliver Bohm som kommer att bli utvisad för delay in the game. Och Kenta Johansson begriper ingenting och det är inte många här inne som gör det, tror jag. Gör du det, Ankan? Nej, jag har varit förvånad för jag tycker han var, det var på gränsen variant för Olofsson. Han hade många, många skär och dra på rakt på spelaren in mot sargen. Men det släppte han i och för sig först, därför var det lite konstigt att armen kom upp. Men vi såg ingen annan situation. Ja, det här måste väl... Jag måste leta rätt på var pucken är så han delayar. Eller var... Här måste titta en gång till. Måste där har du det som... Ja, det är inte han som delayar, det är Doug Lynch i sån fall. Här har vi killen som åkte ut och satte sig i utvisningsbåset, men inte blev utvisad. Ja, härlig intensitet på den här unge Olofsson. Här är bra möjlighet kanske att komma till skott 2 gånger om, så missar han 2 gånger om möjligheten att också skjuta. Dit till Oskarsund. I bra läge då räddar Pettersson Wenzel. Och sen åker Oskarsund med väldigt kraft in i planket och gör illa sig där. Ja, det är en spelare här ute som är ute och söker. Han är ute för att, ja, lite grann skada kanske spelar. Vi tittar pucken här. Waterlinen tittar på pucken. Berglund kommer rätt in i ansiktet på han här. Pang, säger det bara. Och det hade varit definitivt en avstängning. Stanna där. Där ligger pucken. Där är vi Berglund. Waterlinen har inte en chans att se när Berglund kommer rätt in i köttet på han. Ingen gnäller, men det är på jävels hög nivå de här tacklingarna delas ut, det kan jag säga. Det är precis på gränsen. Bakåt till Brodin. Brodin åker runt målet, försöker valla in den. Den ligger fortfarande fri pucken och så släpper Daniel Larsson sin målvaktsklubba och tar upp pucken med stöten, klubbhandsken, samtidigt som vi ser en rejäl boxningsmatch framför HV-kassan. Mellan Per Åslund och Edin såklart. Men det var Per Åslund som var den aktive där också. Där är Per Åslund. 2+2 var det där, kvittar 5-2. Mål i det här numera överläget. Bastiansens dropp
går för Nygård. Engstrand är med och Nygård får sig en rejäl propp. Tackling när han just har skjutit av Rahimi. Och det kommer att bli en utvisning på Bastiansen som åker in sent i situationen. Bastiansen kommer att åka ut för att han ger sig på Rahimi. Efter det att Rahimi alltså tacklat. Uppenbarligen schysst, för det är ingen utvisning dömd i den situationen. Skåkillen Nygård som får läka hjälp där uppe vid sargen. Ja, inte Bastiansen, tycks vara Tollefsen som får åka, men det är en grönklädd. Hur gick det med Nygård? Och nu blir det livat i Karlstad eftersom Tollefsen är den som åker ut. Jag måste säga att den tacklingen kommer väldigt fort efter avlossat skott. Där skott och sen blir det en tackling precis i ögonblicket efter. Hur bedömer du tacklingen? Den ser ren ut. Det är inga armar uppe, det är ingen klubba uppe. Jag tycker axeln tar mer mot bröst och axel. Men i och med när man tar skott på det där sättet så är man väldigt sårbar, för du har inte speciellt bra balans. Så vad man kan få, det är ju lite av en whiplash med huvudet som gör att man blir väldigt yr. Backen Jesper Pettersson i Linköping tacklades ju ut av en kanadensisk spelare. Jag vet inte. För Persson, en bra bit utanför, och så kommer matchens första utvisning. Och då blir det riktigt, riktigt irriterat också. Som blir liggande. Färjestadspelarna kliver upp och markerar att det där är inte okej, behandlingen av Joel Eriksson Ek. Här är det Elias Andersson som kliver ut. Och först och främst har vi Tedenby som yrar omkring väldigt länge. Här så har vi en tackling. Och den smäll på ett mjukt plexiglas. Det är ingen bra smäll alls. Det är en tackling i ryggen. Det är klart ska vara utvisning. Den är inte så hård, men den är dum. Det blir spännande att se här vad domarna tar för någon, och även efterspelet. Och Lias här, så har vi 2+10, check-in from behind. Det är han som drar igång det här efterspelet med Lias Andersson. 2 minuter för roughing. Båda ska upp på tavlan, vi spelar 4-4. Kommer en som sitter av tvåan åt Lias där då. Yes. Joel Eriksson gick ut i omklädningsrummet. Jag bara hoppas för Färjestad att det inte är någon större fara med stjärnspelaren. Han tar sig mot nacken där, Lena, så att de säkert går ut och säkerställer vad som har hänt. Han flyger in i sargen. Får en liten whiplash, och absolut. Måste dubbelkolla det såklart. Och det blir konsekvenser för HV såklart, och garanterat ett powerplay för Färjestad. Hur man bedömer Elias Anderssons utvisning är jättespännande att höra. Och Leif försöker få fram lite... Han ser inte nöjd ut, Leif. Jag tyckte det lät som en nerifrån domarna att det var spel 4-4 som stundar. Wow.